Ingmar Bergman produced one of the greatest, most exciting, and most adventurous bodies of work in modern movie making from anywhere around the world. Starting from Crisis back in 1946 to Saraband in 2003, he was endlessly refining his craft and his approach to storytelling and character, shifting and enlarging his vision of the world, and building a world of his own in the process, the way all great artists do. I consider myself fortunate to have been alive during his most prolific years as a filmmaker, when we all followed his remarkable progress from Monica, let's say, to Wild Strawberries, to another level completely to Persona, and further to Cries and Whispers, on to the masterful Fanny and Alexander, and as an extraordinary coda, Saraband. And it's a marvelous thing to be able to go back now and rediscover those films to introduce them to young people. Fortunately for us, Bergman's work behind the camera, with his actors and his technical collaborators, was very carefully and lovingly documented. And the World Cinema Foundation, in close collaboration with the Ingmar Bergman Foundation, is working to restore and preserve this footage, some of which has been seen, a large portion of which will be brand new to most of you. So what you're about to see is a 30-minute selection of footage edited by Stig Bjorkman, one of Bergman's most perceptive admirers and closest collaborators. And now, please watch Ingmar Bergman, a true master at work. Jag har på 9,5 millimeters så har jag ju en jävla massa ifrån de där inspelningarna. Bara så här snapshots. Det är jävla skojigt. För det är precis som att ha ett album. Fast det är ju inte roligt för någon annan än för en själv. Jag upplever det när jag går in i ateljén här eller när jag har min kamera och människorna runt omkring. Så då sätter vi igång en lek. Jag kommer precis ihåg hur det var när jag satte igång och arrangerade när jag var liten och började leka och tog ut grejer ur skåpet, leksaker. Känns precis på samma sätt. Någonstans är det fullkomligt analogt. Det är bara det att av någon obegriplig anledning får man idag betalt för det. Och en del människor behandlar en med respekt och gör som man säger. Vilket jag måste säga, då och då fyller mig med obegriplig förvåning.
spelar rollen av vuxen. Man lyssnar aktningsfullt på mina synpunkter och ofta gör man som jag säger. Eller till och med berömmer mig för att jag har rätt. Jag tänker inte då på att alla dessa människor är barn som spelar vuxna. Enda skillnaden är ju att de har glömt. Eller inte tänker på att de egentligen är barn. Jag tycker det är så märkligt för han fjamsade runt med den där kameran när jag skulle stå. Det var ju liksom ingenting överhuvudtaget som fanns någon logik i det hela. Utan jag undrar, det verkar, jag vet inte vad det verkar så. Han måste ju antagligen ha varit ganska förtjust i mig eftersom han höll på att fotografera härsan och tvärsan. Och jag gjorde miner eller jag log djupt eller sprang omkring och allting sånt där. Då hade jag väl sett Harriet i Trots, heter den. Och jag tyckte det att mera Monica kunde väl inte överhuvudtaget hittas någonsin. Jag var ju fruktansvärt förtjust i Harriet, hon var ju skitsöt. Vi hade mycket ingående klädprovningar. Hon var nog inte mer än 18-19 år. Men hon var jättesöt. Så stack vi väl iväg då. Precis en vecka efter Kvinnors väntan var färdig. Ja, jävlar. Och så var det något konstigt med Ingmar där. När han tittade ibland, jag märkte att han satt och tittade ibland när han trodde att jag inte skulle se det. Det har inte funnits en tjej som utstrålade mera ohämmad erotisk charm sen efter henne än den tjejen alltså. Och när vi var i Arild då 1953, efter Gycklarnas afton så bodde vi ju kvar och Ingmar skrev. Då skrev han ju en lektion i kärlek där nere. Och så var vi nere och faktiskt att lilla gubben klev ner i vattnet bland stenarna där och klipporna. Och han hade inga badbyxor på sig. Så jag tog en bild av honom. Han stod alltid gärna med där kroppen lite kutryggig och armarna hängde så. När man tänker nu hade du kunnat få en bra slant för den kanske. Harriet tyckte läskigt mycket om att ligga vid badstranden och sola sig och läsa veckotidningar. Och jag tyckte inte om att sola mig och bada mig. Och så träffade hon där nere, Erik Strandmark och hans fru, och de knallade ner varje dag till badstranden. Och jag hyrde in mig i ett litet torn som fanns där på en sån här gammal sommarvilla. Och låg på ryggen och läste roliga böcker och tyckte att överhuvudtaget att livet var
påpasseligt och skönt. Sommaren är för mig, den svenska sommaren är för mig djupt lustbetonad, särskilt den juni månad, tiden före omkring midsommar. Men för mig är juli och augusti, alltså halva augusti, juli särskilt, oerplågsam när det är sol dag ut och dag in. Jag får fullständig hetta och i solljus får jag klaustrofobi och mina mardrömmar är alltid indränkta av ett våldsamt solljus. Och jag hatar södern där jag är utsatt för konstant solbestrålning. Det skrämmer mig en oavbrutet molnfri himmel. Då tycker jag att jorden förgås på något sätt. Alltså. Alltså man kände där den här kärleken till film. Den gick igen i smalfilmskameran och allting, så det var svårt att inte bli rörd helt enkelt. Jag har inga sådär speciella minnen. Jag tyckte bara att det var roligt att han samlade på oss alla. Bibi, det utgick ifrån Bibi då som var förskräckligt ung då när vi gjorde Sjödinsegeln. En stark suggestion och en stark stimulans. Och jag tror att väldigt mycket av att den blev så vital för det sättet. Det beror på i väldigt hög grad Bibis förtjänst. Jag tänkte så här många gånger. Han tror mig inte om mer. Jag ska visa honom vilken dramatisk talang jag har. Och så får jag göra så här snälla skolflickor. Det vill jag inte. Men jag ville göra såna här roller som Harriet fick göra. Och sen fick Liv göra dem. Så att det vart liksom, de hoppade lite över mig där, tyckte jag. Eftersom jag är en surkart när jag känner mig förbegången. Men vad jag fick göra var ju egentligen väldigt vackra roller. Underbara små människor, faktiskt. Så det kan jag inte vara annat än väldigt glad och tacksam för. Jag kan inte minnas att jag tyckte det var svårt. Nu säger jag något förskräckligt. Men det tror jag ingen av oss tyckte. Han gjorde det lätt för oss. Mm.
finns en djup kreativ stimulans i närheten till de bra, suggestiva skådespelarna. Det är 3 skådespelerskor invecklade i det här. Det är Liv Ullman, det är Bibi Andersson och det är Harriet Andersson. Och det är klart, vi har stått i en intensiv personlig relation till varandra. Och det är klart att deras roller och filmerna har tagit färg av vår personliga relation. Om det är från själva kärleksförhållandet utgår en hemlig stimulans. Eller om det är helt enkelt det att man som regissör vill regissera eller dirigera ett skeende där man är allenarådande över den älskade. Alltså att det är en sorts finns ett incitament av maktbegär. Det vågar jag inte yttra mig om i det här sammanhanget. På ålderns höst, eller vad ska jag säga då, så talade han så väldigt mycket om mina skådespelare och jag älskar mina skådespelare och mina, jag tänkte, jag är fan inte din skådespelare. Det var jag inte så road av. Det var väldigt possessivt, men det var aldrig obehagligt. Men han kände så. Sen var han ju sån då nere i Gycklarnas afton. De dagar jag inte var med så skulle jag i alla fall vara på inspelningsplatsen så att han visste var han hade mig. Så var det. Jag har aldrig känt mig ensam. Jag har upplevt ensamhet i andra dimensioner, men aldrig i yrkessammanhanget. Jag vet till exempel en stor dirigent som jag träffade. Han talade just om den här fruktansvärda ensamheten inför orkestern. Men jag har aldrig upplevt den tillsammans med skådespelarna och teknikerna i ateljén. Vad jag däremot ibland upplever väldigt starkt, det är det att vi hela tiden besvärjer genom en jargong, genom en rutin, genom ett strängt iakttagande av vissa rituella regler, att vi besvärjer en oavbruten ömsesidig aggressivitet. Som det är ingen idé att vi försöker hålla på och kokettera bort alltså. Alltså att kollektivet känner en stark understucken aggressivitet emot arbetsledaren och att arbetsledaren kan känna en våldsam aggressivitet gentemot kollektivet. Den saken är ingen tvekan om. Jag har upplevt ensamheten i den yttre tillvaron, men just därför har jag väl ideligen flytt in i den här i alla fall illusoriska gemenskapen.
Ingmar var ju specialist på att berätta underliga, lite halvsnuskiga historier. Och Gunnar Björnstad när han var med, han var inte sämre han. Och vi ska tala om Erland så var det också. De var duktiga på det där. De hetsade upp varandra till vanvett ibland. De skulle se vem så, näsan krullade sig på Gunnar. Och Ingmar han fick spattigt han liksom. Han skulle alltid försöka härma Groucho Marx. Han skulle vara rolig. Åh, vad man saknar honom ibland. Tysta upp, tagning. Kamera. Vad har du emot mig egentligen? Ska jag svara dig uppriktigt? Jag frågar dig. Du är en gammal egoist, farbror Isak. Du är fullkomligt hänsynslös. Du har aldrig lyssnat till någon annan än dig själv. Men du maskerar det bra bakom din gammelmans finess, din vänliga charm. Men du är en benhård egoist. Sen må du tal och skrift utmåla som den stora människovännen. Jag säger lite kokett någonstans att jag sedermera upptäckte att Isak Borg hade samma initialer som jag. Det är en jävla lögn därför att det var fullkomligt medvetet ifrån min sida. Det är så enkelt som det egentligen kan vara. Och det har inte ett varv med Viktor Sjöström att göra. Eller hans liv eller någonting sånt där. Utan jag har precis på samma sätt som i Gycklarnas afton. Jag har gjort ett självporträtt i elfigur. Det är hela drivkraften. Ingmar var ju respektfull, han var som en skolpojke inför Viktor. Och Viktor var grand maître där. Och det togs hänsyn till Viktor när han skulle hem och han skulle sluta 5:00 för då skulle han ha sin lilla whisky. Och det gjorde att jag också neg lite andligen för att om Ingmar bockar så klart jag niger. Men jag tyckte att respekten kring honom var så stor så jag kom aldrig riktigt till tals med honom. Utom den gången då som är förevigat när jag satt och småflörtade med honom för Ingmar bad mig om det. Att jag skulle skärma honom lite och då märkte jag att det var inte så svårt. Han var ganska road av damer. Så såg jag en glimt i ögat där och vi hade ganska trevligt. Och så fick jag manuskriptet till Så som en spegel. Och så läste jag det. Så jag ringde upp till honom och sa Ingmar, det är en fantastisk roll och fantastisk manuskript. Men det går inte för det där skulle jag aldrig klara. Skitsnack, sa han. Vi börjar då och då. Så var det inte mer med det. Och jag blev ju jätteglad för jag visste ju någonstans att han kunde ju alltid klämma fram någonting lite extra. Det var ju liksom,
Ja. Det kunde ju ha gått så att jag hade stannat i växten så att säga där ute på SF och bara fått göra de här Södertjejerna. Där ändrades mitt liv, alltså mitt skådespelarliv. När jag träffade Ingmar, det kan man ju inte komma ifrån. Orsaken till att skådespelare tycker om att jobba tillsammans med mig, det är helt naturligt alltså. Därför att jag har ägnat hela min tid som professionell åt att lära mig hur skådespelaren fungerar och hur jag ska få det bästa resultatet ur skådespelaren. Det är en av de saker som har varit viktigast för mig eftersom skådespelaren är mitt viktigaste instrument. Så måste jag ju lära mig att till 100% klargöra hur jag ska samarbeta med skådespelaren. Någon måste staka ut marschriktningen och sen ska man försöka bli ensam om den och sen ska regissören se till att man går den vägen tillsammans. Att man håller de överenskommelser som man alltså har gjort. Jag tror att det är kolossalt viktigt. Ja, alltså det där att ha en makt över människor genom att skrämma dem. Då får man i varje fall inte får man dem aldrig att göra sitt bästa. Aldrig någonsin. Man kan bara få människor att göra sitt bästa genom att de tycker om att göra saker.